Så. Detta är Södra sjukhuset. Och här någonstans finns avdelning 57. Och där jobbar jag. Och dit kommer patienter som har behov av kirurgisk vård för bröstcancer eller kärlsjukdomar eller allmän kirurgiska sjukdomar. Denna avdelning har jobbat ständigt för att utveckla vården mot personcentrerad vård. Det har vi gjort exempelvis med individualiserad utskrivningsinformation, patienternas rapport och omvårdnadsronder. Idag är jag hedrad och tacksam för att jag står här och ska berätta för er om ett projekt som handlar om omhändertagande av personer med intermittent claudicatio. Det här är Hasse. Och Hasse har varit en vända på vårdcentralen. För han har ont. Han besväras av smärta i benet. Och smärtan startar i samband med aktivitet. Och han behöver stanna efter han har gått 100 meter. Hasse är pensionär, 74 år gammal. Och har en dotter som driver dansskola. Han älskar att dansa. Och hjälper gärna till dagligen i dansskolan då hos sin dotter. Det har han inte kunnat göra senaste året. Och det tar ungefär ett år innan man får 6 månader, ett år, olika kort och långt innan man får sin diagnos och kommer till oss på kirurgen då för att få hjälp. Smärtan beror på de här, som ni ser då här. Och där. Förträngningen i kärlet. Blodet får svårare att komma ner till foten och försörja då vävnaden eller muskeln. Därför får man kärlkramp. Det är precis samma symptom som man skulle få kärlkramp i hjärtat vid ansträngning. Grundsjukdomen är förkalkning, arteriosklerosis. Och det är en klassisk symptom på det samlade begreppet som heter då perifer artärsjukdom. Alla artärer förutom alla blodkärl förutom blodkärlen i hjärtat. Den drabbar faktiskt 18% av personer äldre än 60 år. Och det görs knappt 3500 operationer i Sverige per år. Riskfaktorerna. En del av riskfaktorerna kan man inte göra någonting åt. Och en del av riskfaktorerna kan man göra någonting åt. Behandlingen av detta sjukdom ska enligt vetenskapen, forskningen och guidelines bestå av 3 komponenter. Och det är livsstilsförändring, läkemedelsbehandling och kirurgi. Syftet med behandlingen är oftast, just om man tänker på operationen, är symptomlindring. Det är ingen liksom botande behandling, utan symptomlindring. Och de två övre komponenterna, det är för att minska risken för amputation, öka livskvaliteten och minska risk för hjärtkärl och kommor. Patienterna när de kommer till oss eller när de får det här besväret, oron eller rädslan är för att bli sämre i sitt blodtillförsel och få eventuellt i framtiden sår, svårläkta sår eller kallbrand som det heter och förlora benet, amputation. Men egentligen är det, om man följer 100 personer inom 5 år så är 2
av de 100 som behöver amputera benet. Men 30 av dem kommer att få drabbas av hjärt-kärlsjukdom. Därför är de här delen av behandlingarna viktigare just i den bemärkelsen. Men vi vet så mycket om operationen, vilken stent vi ska använda, hur vi ska operera, när, i vilken tid och så vidare. Vi vet så lite om vilka rekommendationer vi ger, om vi ger rekommendationer och hur vi ger rekommendationerna. Eller om patienterna faktiskt följer våra rekommendationer och äter sina läkemedel, ordinerade läkemedel. Följsamheten vet vi också från utskrivningstiden minskar från 80% till 46% 6 till 1 år efter utskrivning. Ja, detta projekt syfte är då för att etablera och utvärdera ett sjuksköterskemottagning och kan öka följsamheten till ordinerade läkemedel, förbättra hälsorelaterad livskvalitet och minska risken för hjärt-kärlsjukdomar. Vi använder denna metod. Det är då en randomiserad kontrollerad metod. Det är för att se om det här sjuksköterskemottagningen eller det vi gör faktiskt skillnad och inte beror på annat. Då vill vi också koppla till projektet forskning för att se att det ger faktiskt en skillnad. Vi randomiserar patienterna som har behandlats för intermittent claudicasia till 2 grupper. Till sjuksköterskemottagningen eller till den standarduppföljningsrutinen. Personcentrerad vård, konceptet vi använder, det är just det som har benämnts här tidigare. GPCC-konceptet med patient, det personcentrerad centrum för personcentrerad vård i Göteborg, EGPCC. Och det är patientberättelse, partnerskap och dokumenterad överenskommelse. Hur gör vi i praktiken? Jo, vi börjar med information om sjukdomen. När jag träffade Hasse, när han ska skrivas ut från avdelningen, så sätter vi oss med Hasse och pratar om sjukdomen, riskfaktorer och vad han har gått igenom för operation med hjälp av bildmaterial och sekundärpreventionen eller ska man säga förebyggande åtgärderna. Varför han står på vilket läkemedel och så vidare. Sen får då Hasse berätta utifrån det vi har pratat om hur det ser ut för honom. Hur det är med hans fysiska aktivitet, riskfaktorers bilden. Och det kan det vara från att man har varit då som Hasse väldigt aktiv, men nu är det begränsat och jag har inte rört mig nu på 1 år och det har blivit en vana och hur ska jag komma igång och göra det igen? Även om jag är lindrad i min symptom, hur ska jag ta tag i vanan och inte vara aktiv och vad ska jag göra? Och då får också då Hasse berätta om det finns andra riskfaktorer som gör att han inte kan utföra sin egen vård och fylla på. Och då gör vi tillsammans en vårdplan, egenvårdsplan med aktiviteter, mål och aktiviteter som dokumenteras i journalen utifrån Hasses berättelse och önskan och vilja. Och denna egenvårdsplan dokumenteras då, som sagt, i journalen. Och så pratar vi tillsammans om vilken stöd som han behöver för att nå de målen som han satt upp. Och som ni såg då, det här delen för alla som kommer till sjuksköterskemottagningen. Information, en genomgång med hjälp av min agenda av riskfaktorer och en egenvårdsplan. Och så får en del de som behöver stöd från oss. Vi kommer överens om det här och så dokumenterar vi det. Och så träffas vi då vid nästa besök, går igenom och ändrar om det behövs vårdplanen.
Och nu har vi 111 patienter in i rullen och 54 av dem går i sjuksköterskemottagningen. För här har hon inte avslutat några stycken. Och precis nu har vi i veckan inkluderat andra patienter på Karolinska sjukhuset också då. Så vi har utvidgat. Tack. Så spännande. Då så Vivi. Ja. Nu är du laddad igen här. Jag ser du kommer igen. Riktigt sådär på hugget. Ja, jag tycker det är härligt. Jättekul att höra ännu en gång just om att det finns så mycket mer. Och att man också kopplar till andra professioner. Och verkligen ser att det är också lite där vår roll som sjuksköterska ligger. Men hur ser du på att din roll och rollen som sjuksköterska i teamet har den utvecklats i och med den här sjuksköterskeledda mottagningen? Ja, min roll har ju varit från att utveckla detta projekt från början. Hur designen om hur mottagningen skulle se ut. Att det verkligen ska vara personcentrerat och ta fram dokumentationsmallen för att det ska dokumenteras som inte har funnits tidigare. Och även då få till så att vi fler sjuksköterskor utbildar sig i de metoderna som motiverande samtal och personcentrerat förhållningssätt för att det ska göras på det sättet som det behöver göras. Och min roll har utvecklats från både forskningsmässigt och jag har också själv då mottagning med patienterna. Så jag tycker det har utvecklats och blir jätteroligt. Sara, vad har varit de största hindren? Har du mött några hinder? Vad har de varit? Ja, hindren från början kan det ju vara att få med alla. Att få med alla. Alltså idén, själva tanken startade från 2012 till 11, 10. Liksom när man har lärt känna de här patienterna. Men var så. Och att man såg att det finns en förbättringspotential. Och det tar tid innan den sätter sig. Man funderar själv varför och hur ska jag göra och få med alla professioner. Det är läkarprofessionen som då ska också vara med och lita på våran kompetens och kunskap och faktiskt överlåta mottagningarna till oss. Det är och så finnas och jobba för patienten tillsammans. Så det är att få med alla från början. Men har man en ordentlig genomgång och fundera på svar och så går det. Det är lite som Mats säger, det är kulturen som tar tid att ändra. Ja. Förhoppningsvis är vi där, så det görs automatiskt. Ja. Sen vill ju alla förbättra vården, bara att vi visar att det är det här och försöka övertyga. Så när man accepterar så går det fort. Nu är ju alla med och tycker det är jättekul. Vilka reaktioner har de här resultaten fått hos dina kollegor när du kan visa upp det här? Vi har inte riktigt sammanställt resultaten, slutresultaten än, för projektet pågår fortfarande. Men det är reaktionen till sig bara positivt. Och vi hoppas ju här kunna påverka utvecklingen för sjuksköterskor också. Vilket har lett liksom stimulans och så bland kollegor också. Så det har bara varit positivt. Mm. När vi lunchade Vivi idag så snackade vi om det här med hållbarhet och sådär. Och så var vi lite nyfikna på om du skulle sluta fortsätta det här arbetssättet, tror du då? Eller är det personbundet så att det går ut med personerna? Det är en jättebra fråga och jätteviktig fråga. Och just därför det funderar jag jämt när jag ska försöka göra någonting. Det ska inte bero på personen utan det ska sätta sig i systemet och i strukturen. Och vi har lagt det, designat det så att det inte ska bero på mig. Därför har vi involverat andra sköterskor som till exempel Caroline och det finns liksom en riktlinje och hur det ska gå till. Om projektet blir
fortsatt liksom. Men jag tror inte det beror på mig, utan det skulle kunna fortsätta precis som idag. Det är bra. Det är en framgångsfaktor. Än en gång en applåd. Tack.